Vi gaminggrannar åker hem till er för att kolla in era tv-spelsamlingar. Häng med oss på resan, för nu kör vi! Välkomna till ytterligare en del av Spelsamlaren. Jag tror säkert det var många som kände igen vem det var som öppnade dörren. Men för er som inte vet det, då är detta nämligen Krallman. Och han ska ju ha en riktigt, riktigt fin samling, vet ju många. Och många har varit sugna på att se den här för att... Inklusive oss. Ja, inklusive oss. Ja, välkommen till Ingrann. Ja, välkommen. Tackar, tackar. Ja, vad är det du samlar på? Allt. Alltså, sånt som jag tycker verkar spännande för stunden. Liksom. Mm. Ja. Så det är en väldigt spretig samling. Men mest åt Nintendo-hållet om jag förstått det rätt, va? Ja, det är väl det tyngdpunkten jag lägger. Ja. Okay. Det finns andra gömmor. Det finns andra gömmor? Ja, okej. Okay, okay. Ja, för det har ju lite skynke där, så man ser inte riktigt vad som är... Nej, man gömmer sig och man står lite armen här på en arkadmaskin och ja. Det är sånt där man har hemma, liksom. Ja, ja. Krallman! Ja. Vi har börjat med det första skåpet här och då ser vi direkt att du har täckt dem lite. För att skydda mot solen och sådär då. Det låter som en smart idé. Lite nördigt kanske, men... Nej, men ja. Det är nog smart. Om 10 år är du nog rätt glad över det beslutet ändå, så det känns som... Och här har vi ju grejer, alltså. Mike, vi är storknad här, alltså. Ja, det är nästan bara NES-grejer. Mm. Svensksålda sådana, eller som på något sätt har att göra med den skandinaviska marknaden i alla fall. Det är inte nödvändigtvis Bergsala-släpp, utan det kan komma från andra håll också. Men det mesta är ju Bergsala-grejer förstås. Jag blir så här helt stum när man ser det här faktiskt. Ja, jag vet inte var jag ska börja titta ens. Men det här ser ju faktiskt lite roligt ut. Tävla med Mario 3. Ja, det är vanliga kassettband, men... Och svensk också, såklart. Ja, som det är svenska. Okej, okay, aldrig sett. Nej. Vad kunde man vinna? Kan du ha en historia om den här, eller? Nej. Den kommer från... för detta Bergsala anställd. Okej. Okay. Charmig. Mm. Den är rätt kul. Och sen ska jag se, du har, ju har du alla 210 spel, eller alla som släpptes i Sverige, eller hur? Nej, det saknas en del av de 210. Ja, de här klassiska 210. En del scenspel och en del smallbox-spel saknas. Ja. Men du har alla svarta serien ser ut som du har i alla fall? Nej, det saknas nog en hel del. Jaha, det också. Ja. Kan du ge några exempel på något spel som du saknar, som du liksom, ja, ser du det någonstans och bara, herregud, det måste jag köpa? Ja, alltså är det... För rätt pris då, såklart. Ja, inte överpriser. Och... Nej, men det är väl alla de där dyra gimmicket som... Ja. De saknas ju här, men jag... Men det är jävligt skönt. Varenda besök samlade vi vart och så har haft ett gimmick, så vi är så trötta på gimmick. Ja, det... Ja, jag hade ett en gång i tiden faktiskt, ett av två spel som jag har bytt bort. Ja, men, kommer du att byta emot? Ja, lite Super Nintendo-testutrustning. Okej, ja, det är ganska svåråtkomligt också. Fast i bilen så var det inte värt sådär jättemycket faktiskt. Och det, där är det kanske runt 2006-2007. Ja. Det var bara en lös kassett också, men den var väl... Ja, i bilen värderade vi väl till kanske 300-400, något sånt. Ja, precis. Men ska vi se, jag tar lite grejer här. Vi ska försöka inte välta något här. Jag ser lite jag har ingen aning vad det här är. Det kanske du kan hjälpa mig med. Ja. Svenska hyrspel. Okay, väldigt udda titlar. Ja. Ja. Baby Boomer. De är ju inte från Japan. Utan det är ju... om vi börjar med precis de här två. Baby Boomer och Challenge of the Dragon. Men där har man ju sett någon gång ibland. Sådär, liksom kassetten på. Jo, kassetterna dyker upp ibland. Ja. Boxarna är löjligt ovanliga. Så de här två släpps av Vendros AB. Som hyrspel. Okay. Det här släpps av något som heter Nöjespel AB. Jag tror till och med att det finns en text på... Ja, det är Nöjespel. Och de gjorde det då? Allting är på svenska på fodralet här, ser man ju. Mm, precis. Och samma med de här. Gick de här bara hyra i Sverige då? Inte köpa alltså? De gick att köpa också. Ah, okej, okay, också. Ja. Finns de med sådana här kartonger också? Ja, precis. Okej. Okay. Gör de. Ja,
Ja, jag har gärna den här måste vi. Det här är väl Japan, va? Eller? Det är Japan. Mm. Japan säger man kanske. Ja, jag tror det kan. Jag har inte tänkt på hur man uttalar det. Det är också... Mm. Hur var det med den här? Kom den först som hyrspel och sen försäljning? Eller kom det samma veva? Det är inte den amerikanska det är det kanske utgåvan där de säger att det är något sånt. Ja, något sånt. Ja, det var först. Det är Bubble Bubble 2 eller något sånt som de först släppte som hyrspel. Men jag tror det var så i Sverige. Jag tror det kom... Ja, för boxar finns de två ser man ju lite då och då på Tradera och Forum och sådär. Så med hyrboxen så är det ju... Jag tror jag sett en annan hyrbox. Ja, den kan inte vara vanlig. Nej, det var bra skick för den här också, verkligen. Ja, absolut. Och samma med de här, har jag sett... De här har jag nog inte sett några andra exemplar av faktiskt än så länge. Så för en 8-bitar samlare är det här ganska fina rariteter, antagligen. Är det kassetter och så i de där också? Ja. Vi kan öppna och visa hur en sån sorts kassett ser ut för folk som inte har koll på det. Yes, det här är Color Dreams då. Där är vi Satchen. De ser lite annorlunda ut också. Men här är Color Dreams, ofta i det här formatet, ibland kan de vara svarta kassetter, ibland de blåa. Där ja. Så hittar man de här spelen så ska man typ, om man hittar de billigt på en loppis så ska man gärna plocka på sig de här antagligen. Ja, och skicka iväg ett PM till mig. Ja. Det lovar jag att jag gör. Men kassetterna kan man hitta rätt billigt. Ja. Och det är svårt att värdera själva hyrspelen liksom. Ja. Som det är, men du är nöjd med de här som är intresserad liksom. Ja. Du är väldigt nöjd med de här antar jag. Jajamän. Vi kan ställa en grund också. Det är så att man vill ha. Och här Anna, vi träffade dig på Retrospelsmässan. Mm. Och då snackade du lite om den här. Yes. Nu får du, jag blir så dålig på sånt där, både jag och Andreas hemlig. Men det är 10 spel om jag förlåt rätt kom från Spanien och sånt där. Om man är en svensk A4 manual, har jag rätt då? Eller är jag ute och cyklar? Ja, typ rätt. Alltså det är vad de flesta har accepterat som det som är sant liksom, att det kom 10 spel från Spanien. Men det är rätt mycket som pekar på att det kom fler. Aha. George Foreman och det här bland annat. Det här var okänt fram till förra julen då det här dök upp på Tradera. Så det är från Spanien. För här ligger alltså en svensk man, ett svensk papper med, vi får inte öppna den här men, ja, det kan jag göra i och för sig. Ja, det kan jag. Jag vågar nog inte göra det. Nej. Lite varm. För de klassiska ESP-spelen är väl typ Panic Restaurant, Double Dragon. Double Dragon, yes. Shadow Warriors 2, Robocop. Vad smart att ha plastficka till instruktionsboken i. Ja, precis. Känner dig rätt så att jag inte brukar säga sådär. Precis. Smart. Det var smart. Vart köper man sådana plastfickor? Vilken bokhandel som helst kanske? Ja, ja. Faktiskt. Det är det här som är det ovanliga med spelet då. Det är det som gör det ovanligt. Hade det suttit någon snyggare prislapp på själva kartongen kanske så hade det även det kunnat styrka svenskheten. Ja, just det. Stor och liten eller någonting sånt där. Ja. Så det är väldigt... Men väldigt enkelt liksom. Nu ska det inte vara sån, men hur vet man att det här är äkta? Att det inte är någon som har kopierat pappret. Ja. Det finns ju sätt att se det på själva pappret. Att det inte är liksom, inte utskrivet i en bläckstråleskrivare hemma. Ja. Liksom, utan, och sen så kan man ju känna på pappret att det har åldrats lite och så också. Ja, jag känner att det här är ett originalpapper. Så att, det är sådana grejer man får gå på. Men sen så är det ju lite... Alltså, visst, den här typen av grejer går ju förmodligen att förfalska också. Ja. Men... Ja. Man använder sitt sunt förnuft och så... Lite på magkänslan redan. Ja, men samtidigt så litar man ju lite på folk också. Så. Men det dyker upp en samlare... om någon känd samlare plötsligt skulle stå med ett sånt i handen... Typ du? Annars, för nu så dyker det upp på Tradera i och för sig, så att nu såg alla var det kom ifrån. Men hade någon samlare bara plötsligt dykt upp med det och ingen någonsin sett innan, då... Klart man... De får väl tålas och frågar lite. Grymt! Ja, vi fortsätter kolla. Yes! När jag har stått och filmat nu så har jag tittat lite, sniglat lite ovanpå skåpet här. Och då har jag fått syn på Rob! Och den där kartongen ser riktigt cool ut. Det är något deluxe-set. Det får du berätta lite vad det är för någonting. Ja, precis. Det är alltså ett bundle där man får med roboten Rob till. Och vad är roboten Rob? Ska jag kanske avbryta först då, så vi förklarar det. Bilder uppe här som du zoomar in lite på. För ensamma barn som behöver en kompis när han sitter och spelar. Han håller på att flytta olika småklossar till som han ska flytta framåt. För det finns bara, vad sa du, ett par spel? Ja, jag vet inte hur det ser ut på japanska marknaden. Men
I Europa och USA så tror jag bara det var två spel. Iron Might och Stack Up. Det kom till Europa alltså, Rob? Det här är fransk utgåva. Jag tror bara det var där den, den utgåvan släpptes. Men Rob måste ha sålts löst i Italien också. För där kom, det finns Iron Might och Stack Up. Så. Men vad sa du? Det var Rob och det var en Zapper och... Jag tror att det ska vara Gyro Might och något mer spel till också. Så i låda. Det är rätt rejäl låda. Jag vet inte om vi lyckas. Ska vi vara så? Orkar jag hjälpa dig? Och jäklar vad fet det var! Fet det var. Och handtag också. Här får du se på baksidan också. Titta vad kul de har. Rob står där lite ensam medan de andra har kul vid tvn. Men det, det ser ut som den vanliga bilden som de bara har photoshoppat in Rob i. Alltså, alltså kolla mamman, hon ser helt bizarr ut. Hon ser lite störd. Hon gillar inte Rob. Har du provat Rob någon gång själv? Nej, nej. Det har jag inte. Det, eller, jag har inte haft man, den här sådär jättelänge faktiskt. Okay, kan man säga att det var, kan man säga att Rob var en flopp? Kan man säga det? Eller sålde den bra eller? Jag tror inte det sålde så bra i Europa. Det hade mer av såg vi här. Det stod även fler där uppe, men det är lite mer japanskt. Ja, precis. Men vad är skillnaden på de två då? Är det inte Robby båda där? Eller är det... Nej, det, är, det ligger ingen Robby i någon av dem. Så det är Gyro Might och Stack Up. Ja, okay. Spekartonger alltså. Ja, precis. Ja, cool. Så att, kan se om man lyckas. Man får bygga på höjden när man... Ja. Nu är det här i och för sig. Jaha, oj! Påkkäpp ser det ut. Ja, faktiskt. Ja. Så det är lite så här armar som ska sitta på Rob och så flyttar han runt de här klossarna. Men det är väl det som ligger i Gyro Might-lådan och Stack Up-lådan mer eller mindre också? Ja, precis. Ja. Är det ovanlig så, vet du vad? De här japanska dyker upp rätt ofta. På nästa EB och Tradera. Men hur är det, hur är det Rob fungerar? Är den kopplad till liksom kassetten på något sätt? Eller hur? Nej, han kopplas väl in till... Eller sätter han i en sladd allt? Precis, så sen, med den ena kontrollen så kan du styra Rob, om jag förstått det rätt. Jag har faktiskt aldrig testat själv. Ja, han kommunicerar med han kommunicerar med det som... Hans ögon tittar på tvn och han förstår vad som händer. Kolla på Angry Video Game Nerd så förklarar han. Jo, men jag har sett det, men det var länge sedan. Så. Men summa summarum så verkar det jävligt tråkigt. Ja, det ser inte så kul men det, det är lite kul plojgrej. Ja, verkligen. Han är ju sjukt snygg och har samlingen. Han är jävligt snygg igen. Ja, just det. Ja, lite cool. Även spelbar karaktär i Super Smash Brothers Brawl, eller va? Jo. Ja, lite cool. Vad har du med lite här uppe på? Du har ju den snygga Super Nintendo-skylten, även Nintendo-skylten ser ni där. Ja, du har den där. Ja. De är riktigt snygga. Ja, det dyker inte upp så ofta nu för tiden, va? Nintendo... Känns som det är sällan man ser dem. Ja, jag vet inte, jag har väl sett... Jag har sett några stycken. Ja. Båda de kommer från båda de kommer från Bergsala liksom. Ja, cool. Den här är lite kul. Den är, ser annorlunda ut på baksidan. Då är det en platt skylt liksom här. Det ska ju lysa upp så här, men andra sidan så är bara färgglad. Super Nintendo skylt. Sen så är det lite olika utgåvor av NES. Jag saknar två stycken. Både rätt vanliga utgåvor, Super Set och Action Set. Men... Är skicket viktigt för dig när du ska ha, om du letar sådana grejer, vill du ha ett bra skick då eller? Nej, inte, jag tycker det är lite jobbigt med saker som är för bra skick. Okay. Jag hellre, det får vara helt, helt och fritt från kladd och grejer liksom. Men, man blir ju väldigt rädd om saker om det är för fint. Precis, jag vill kunna öppna boxar och sånt liksom. Har du någon historia om den där skydds, vad ska man säga? Cabinet, cartridge cabinet där, precis närmast här. Inte mer än att den, jag tror att jag kan köpa från Ellos. Ja, är det några företag som har gjort det åt, ja de har varit licensierade av Nintendo så gjorde de lite snygga tillbehör typ eller? Ja precis, ALS, jag tror de har gjort lite andra typer av lådor och sånt också. Men ja, för det första så är de ju licensierade. Ja men de är snygga. Och jag tror de gick, när kommer från Ellos. Mm. Det är tack vare såna här som kartonger har förstörts och kastats och för att man hade en bra förvaring och sen så... Precis. Precis. Ja, sen så är det lite... Den här utgåvan till exempel är ju inte sen, men den är, det är typ själva NES-konsolernas motsvarighet till ESP-spelen. Så det är en fransk eller holländsk med en tryckt svensk manual, en kopierad svensk manual till. Jag snygg prislapp där uppe till hörnet på magasinet. Precis. Utan den så är det ju väldigt svårt att inte att det kommer från en... Exakt. Så låt prislapparna sitta. Ja, absolut. Gör det.
Ja, vi fortsätter på ditt ESPN-spår här. Du hade mer här. Ja, just det. Det släpptes några spel, 8 stycken tror jag, som Golden Classics i Sverige. Mm. Det var spel som redan hade släppts i någon annan format i Sverige innan, till exempel som SCN eller någonting. Men det var återsläpp helt enkelt lite senare. Precis. Det verkar som att det var någonstans runt 94 som de släpptes igen. Ja. De här kommer ju som början i en liten box, ni ser ju där. Och nu kom den precis i stor box då. Så det är, av de 8 då så är det Pro-Am och Kid Icarus som släpptes som... Så ser man de här så ska man vara glad. Precis. De här ser man inte ofta ute på marknaden. Ja. Men de här är unika där, för då eftersom de inte kom som Big Box alls annars. Men Zelda till exempel... vilket av dem är det? Ja, för du sa där Golden Classics. Hur kan jag se att det är ett Golden... Alltså, Kid Icarus finns ju bara i Storbox Golden Classic. Ja, precis. Det är ett A4, en A4-manual till. Okej, ja. Ofta är det spanska boxen liksom. Ah. Ah, okej. Även om det står på engelska så brukar man kunna se uppe på eller bak på att det är distribuerat av Spaco i Spanien. För spanska Zelda 1 dyker väl upp lite då och då ändå, känns det som. Det är väl inte så jätteovanligt. Nej, precis. Det verkar som om Zelda 1 och 2 var de som det kom flest av i Golden Classics. Ja. Så de kan man se ibland. Det är inte... Alltså, allihopa har jag sett några stycken extra varje spel i Golden Classics, men än så länge så verkar det inte vara någon mer som har lyckats få ihop alla 8. Ja. Cool. Det är lite unikt för Sverige, kan man säga. Sen utöver de här så är det Blades of Steel, Track and Field 2, Little Nemo. Ja, det har ju verkligen alla, man ser ju. Ja, det står ju fullt med spel här. Men de roligaste är definitivt Kid Icarus. Ja, det var en fin syn för ögat faktiskt när det var en stor box på Kid Icarus. Det blev svårt det. Sen hade du lite musikkassetter här, såg vi. Vi har ju snackat lite om den här tidigare. Det var nog några år sedan, Andreas. Ja. Det är 3 killar som gjorde lite musik. Krese, Sabutom och Wiklund. Som gjorde lite musik och la in på en kassett, va? Mm. Det är rätt schysst. Lite coolt. Och just det, där är en annan som är från några... Det är några svenskar som har gjort också, tror jag. Lite homebrews som man säger. Var det en musikkassett också? Jag tror att det ska vara det. Jag har faktiskt inte ens startat den, men jag tror att det ska vara en musikkassett. Jag köpte den av en annan samlare. Lite kul baksida där. Do not insert into a GameCube. Do not run in emulator. Kaffe, öl eller något. Och julmust. Ja, det var lite kul faktiskt. Precis. Det finns... jag har lite andra sådana också. På tal om skumma kassetter så är det mer här. Jag antar att det här är... Oj, nu ska vi se. Får man ta dem här? Ja. Det är promos, vad säger man? Ja, precis. Promo, prototyper. Som typ har kommit till butik tidigare eller liksom sådär, eller? Ja. Det här ser intressant ut. Ofta skickades väl de här ut till... Ja, dels användes det under utveckling av spelen också. Då är det ju riktiga prototyper liksom. I det här fallet så är det nog lite mer det färdiga spelet på, man har skickats ut till recensenter eller så. Cool. Så de härstammar ofta ifrån någon gammal tidning liksom, speltidning eller så. För det finns väl dedikerade samlare som gillar att bara samla på sådana här grejer liksom. Precis. Osläppta spel och sånt där liksom. Det här är lite just RC Pro M 2 är Åh jävlar! Oh! Lite kul, de Nämen. Fick inte alltid plats med domaren liksom. Cool. Fult. Vart hittar du den här till exempel? Vart hittar du grejerna liksom? Vad kommer här? Det kommer jag faktiskt inte ihåg just nu. Men är det typ Tradera, det är kompisar och du har fingrarna? Ja, det är nog Tradera mest. Någon, eller näst EB. Men det är Forum och Tradera typ. Det är så, och något kanske från eBay någon gång i tiden. Ja, det är mer. Det finns hur mycket som helst där. Rulla på, vi går ner här. Ska försöka inte välta något. Du hade ju en jättemysig Game of Watch-hylla här lite i skymundan. Game of Watch, det är inget som jag någonsin har samlat aktivt på, så att säga. Det är sånt som jag har ramlat över, fått ifrån kompisar eller
Ja, kanske hitta billigt på loppis liksom, då köper jag det såklart, men... Sen, ja, så när man har en 50-lapp så tar man ju liksom... Ja, precis. Ja. Så jag har aldrig faktiskt ansträngt mig att få en Game & Watch. Jag älskar ju artworken på de här, den är ju så extremt charmig alltså. Mm. Det är det. Men det, ja, som sagt, det är lite som du har sett att du har Goldcliff där också och lite andra... Greenhouse, eller vad heter den? Ja, det är väl ingen som är så löjligt ovanlig. Utan nej, men de är ändå väldigt charmiga i box här de ju. Jag ser, du har ju dubbla Double Dragons, Asterix, massa smurfar. Ja, det är ju, inte dubbletter då, utan det är ju olika utgåvor liksom. Ja. Smurfarna är ju lite kul. Det ska vi se, vi var hemma hos Sanna för ett tag sedan. Då hade de satt prislappen mitt på fejan på handen. Det har de nästan gjort där också. Och likadan prislapp också, är det? Nej, det var vanlig pris. Eller kommer du ihåg det, Emily, Andreas? Nej, jag vet inte. Så det är svenska. Mm. Men har de klistrat dit den här texten, är det inte så? Ja, precis. Det var lite snyggare gjort här, va, tror jag, än vad det var. Det är inte det är bara den som är svenska. Och sen tänkte vi på att det var ju... Precis, det... Där, ja, den här danska i och för sig, det är en annan box till. Ja, fick man se hans ansikte också. Ja. Schysst. Så det är, den danska ska också ha en klisterlapp här, den saknas. Men jag har den här och det finns en dansk bruksanvisning till också. Ja. Men det är lite annorlunda box som man ser på. Så. Kan du nämna en palla smurfar här eller? Ja. Är någon som vill ett försök? Det var jag som kollade på smurfarna. Gammel smurfaren, vad heter han då? Glasögonsmurfen tänkte jag säga, rätt annat. Smart smurfen. Smurfan. Eller? Smurfan, ja. Och sen vann det nog random smurfs. Det är ju då finska utgåvan. Ja. Smurfy. Smurfy. Så finns det en norsk också. Det kommer i samband med smurfits kanske. Ja, precis. Det finns en norsk också, men den saknar jag. Det var lite charmigt. Och det är lite samma historia med alla de här Asterix som vi ser i Terminator 2 och lite sånt som du har dubbla av. Mm, ja, typ. Asterix är väl en svensk och en finsk, men annars är det nog att det är... Det finns rätt, det är rätt många spel som har släppts, men ESP-versionen har släppts här och med A4-instruktion, fastän spelet redan har släppts. Så här är scen. Versionen sen har jag släppt, typ, alltså det är precis samma utgåva liksom. Okej. Det är svårt att säga om det är, jag vet inte om det är Bergsala eller inte, men det är så många sådana som står i hyllorna här. Den här tror jag vår kompis Sebastian hittade nu på Retrospelsmässan förra året. Om jag inte missar, är det någon spel? Släpptes i Finland, eller tänker jag fel då? Finland och Danmark. Så var det, men inte i Sverige va? Vi har inte hittat något exemplar. Ja, vad vet då? Bergsalas listor säger att det borde finnas 280, oj. 280 sålda eller någonting sånt. De ligger säkert i en låda på Plopsy. Ja, precis. Den som hittar ett sånt där kommer med. Då ska man PM dig, eller om man, om man råkar, om man ser det här och har det här hemma hos sig, så slå upp PM till. Även finska varianten och danska varianten är rätt svåra att hitta också. Det är ett pansarvagnsspel om man säger så, ja. Det är typ som Icarus Warriors tänkte jag säga, ja. De har också då, sorts typ liknande de här A4-instruktionerna. Mm. Men alla de här dansk bruksanvisning, är det de sena danska spelen då? Lite som ESP. Eller ja, vilka har man sett samma på? Det är Little Samson där, Robin Hood och... Så det var inte så att alla danska spel fick en sån här klisterlapp på sig? Nej. Nej. Nej, det tror jag inte. Utan det var... Jag vet inte riktigt exakt där historien bakom det, men... Vi är snart klar med det här skåpet, men jag ser små grejer här. Man ser här att du har en klassisk... Aladdin har ju dåligt lim. Mm. Här har vi ännu ett bevis på att... Vet du vad det beror på, om det finns någon historia bakom, eller är det bara att det är dåligt lim på just den här? Nej, jag vet inte, jag tycker det är lite, det är fascinerande. Ja. På så många liksom. Faktiskt. Och sen sa jag att du hade, det här är ju en gammal Nintendo-leksak, på den tiden du gjorde leksaker va? Mm. Man ska försöka, nu ska vi försöka, nu ligger den här väldigt bra så vi ska nog inte skaka den. Man ska få alla kulor i ordning så här. Och det är en liten skärm i Nintendo. Den är väl i för sig... Är det batteri i den också eller? Nej. Nej, men jag tror att den är... Ja, den är sealed kanske. Jag tror den är alltså, oöppnad. Ja. Så man... kan nog inte göra så mycket med den just nu. Ja, men det är lite charmigt faktiskt. Ja. Det är också så här, apropå Aladdin då. Det verkar ha släppts med FRA-kassett också, alltså fransk kassett. Så jag har en vanlig SCN-utgåva och sen så en SCN-box fast med fransk kassett typ. Okej. Okay. Lite, lite rolig kortsida på den här faktiskt måste jag säga. Den var lite väl ovanligt färgglad. Ja, det kanske bara jag, min hjärna som tänkte. Ja, det är rätt stor box faktiskt. Ja, men ska vi ge oss till nästa skåp? Ja, det var allt från spelsamlaren den här gången. Visst har han en underbar samling, Kralleman. Så i nästa del fortsätter vi att kolla in i hans hyllor och även hans förråd och vi ser vad han har för spelrelaterat
där. Det kommer två delar till, så håll ut. Vi ses snart. Ha det bra. Peace!